Mina damer och herrar, här kommer... Kan inte du gjuta av din fitta? Jo, men jag vill göra det. Och hänga upp den eller visa den. Jag vill göra det, vill jag. Ja. Alltså, eftersom jag ändrat mycket på min kropp, det är nog en sak jag inte skulle vilja ändra. Alltså, aldrig klagomål, perfekt. Tänk om du säljer det som en franchise. Willy Wonka, eller vad det... Första bara, wow, go Jackie, smack it. Jag tycker det är väldigt... Jackie's chocolate. Ja, precis. Jag var en ytling, representant. Jag ser jag upp... Pikachu, ni tar sig bara...